Skojafton, direkt från Studio 2. Rätt ut i luften med Bo Birén. Kvällens gäst, Vibeke Wester. Hela er exklusivitet, den består i vad ni inte gör. Nej, jag lyssnar verkligen inte på Svensktoppen. Och se underhållsprogram i tv, nej, det tittar jag verkligen inte på. Ni blir inte berömda för vad ni gör, utan för vad ni inte gör. Du får förlåta mig att jag inte känner igen mig. Du får förlåta mig att jag inte känner igen skådespelarna och inte publiken heller. Det enda jag känner igen det är dig. För dig möter man överallt. Tänk att så fort ni måste anstränga er det minsta, då ger ni upp och gäspar och säger att det går över huvudet på folk. Vilket jävla folk! Har du aldrig hört talas om kluven vilja? Jo, du har hört talas om något sånt. Här har du en. Du, vi kan dansa utan musik. Jag har faktiskt ganska svårt för det. Har du försökt? Nej. Försök då. Det verkar så jävla oanständigt. Blir du nervös nu? Jag kan knappast bli mer nervös än jag är just nu. Inte?